ska vi se dagens punkter då. Rekrytering av nya medlemmar till kollektivet. Det går ju också ganska trögt. Jag må leva ut i 100 år. Hallå! Hallå! Grattis på födelsedagen, Göran. Var det vis? Ja, det var länge sedan nu. Det var, ja, vad kan det ha varit? Det är, Fan, vem är han? Jag vet inte. Vad har du inte bjuden? Jag måste bara säga att det är fullständigt fantastiskt det här. Vad säger ni? Kan ni inte bara flytta hit? Hela bunten. Ja! Det är mögel i det här rummet också. Känner du inte det, Sigvard? Du vill åka hem, eller? Vi var fantastiska. Vi är fantastiska. För det är tokiga, men underbara kollektiv. Jag visade brösten från nummer 12. Nej, vi har inte mobbat dig. Ni har mobbat mig. Nej. Jättemycket, Klasse. Jag skulle aldrig ha bjudit alla. Klasse Claesson! Kommer du ihåg mig? Ja, jag kommer ihåg dig. Vad fan, han biter mig! Du säger att du rakar musen, det gör du inte. Lägg av, det gör jag visst. Okej, men då kan ni visa då. Det ska jag fan göra. Du vinner. Och nu så ska jag onanera och tänka på döden. För det är det enda som hjälper. Och sen så blir det tredje världskriget och det ser jag fram emot. Visdomsord, välkomna in Gustav Hammarsten, Jessica Lidberg, Olle Sarri och Shanti Rooney. Ja, hej, kul att se er igen. Kollektivet tillsammans återförenas efter 24 år 99. Och då är det 24 år sedan ni spelade era karaktärer. Ja, 23. Ja, men bra, men då, fan, häng med bara. Men, hallå, ja, nej, knappt. Men var det självklart för er att tacka ja när Lukas Moodysson hörde av sig? Nej. Om 99. Nej. Berätta mer. Jag var väl lite tveksam, det har jag redan sagt. Alltså, del två vanligtvis brukar ju vara lite svårt att få till, och eftersom det gick så bra första gången så tänkte jag, varför ska vi riskera att förstöra det här fina vi har gjort? Men sen så kom jag väl till sans och insåg att det här är ju en enorm möjlighet. Alltså 23 år var det väl ändå. Ja, 24 i filmen, men 23 i livet. Mm. Att få komma tillbaka till en liksom kär roll efter 23 år och få träffa de här fantastiska skådespelarna 23 år senare. Så att det blev ju nästan mer som ett experiment, ja, som man fick vara med om. För hur gjorde ni för att titta tillbaka till karaktärerna? Vi kan ju börja med Olle och din Erik. Jag hittade tillbaka. Jo, men det är ju klurigt eftersom det var ett tag sedan. Men, vi jobbade ju ihop verkligen ensemble. Och sen så att hitta tillbaks, det är ju inte bara att hitta tillbaks utan också att hitta tillbaks till vad den personen nu är 24 år senare, vilket ju har varit väldigt spännande med hela gruppen. Det har ju varit helt fantastiskt. Mm. Men Klasse, din karaktär kanske är lättare och liksom, där är ju ändå ganska mycket maner och sådär. Hur kommer man tillbaka till det? Maner? Har du aldrig hört om filmspråk? Maner? Berätta. Nej, men jag tyckte det var, alltså först tyckte jag idén var lite tråkigt för att jag tyckte det var lite fantasilöst, ska vi göra en tvåa liksom. Men sen tänkte jag också det. Du tyckte också men det. Om det här är ändå en film vad de befann sig på 70-talet, så tänkte jag det här är ju otroligt kul att se vad hände 25 år senare eller 24, 23 eller vad det är. 24 i filmen, 23. På något sätt så var det lite samma som vi själva, då var vi alla precis i början på våra skådespelarkarriärer och unga. Och vad har hänt med oss nu 24 år senare? Så det var både, är det annorlunda hur vi spelar? Hur men vi... Jessica, vad känner du i största motiveringen också som kanske Lukas har pekat på? Att ska, komma ska tillbaka jag få den frågan? Och liksom uppdatera? Nej men alltså, jag tycker att här Lukas som har du en, känner. Vad sa du? Som jag känner, ja. Nej men alltså jag tyckte först att det var väldigt jobbigt att läsa manuset, alltså för jag tyckte Anna som jag spelade då var både sorglig och sorgsen karaktär. Men jag tycker att Lukas har en fantastisk förmåga att berätta väldigt ömt om människor och människan. Och men det är samma sak. Nu har vi ju blivit då så här mycket äldre. Vi befinner oss liksom mitt i livet när det ska vara som mest fantastiskt och är som mest fantastiskt. Och man känner i, alltså jag
Jag tycker filmen var otroligt drabbande när jag såg den. Alltså den är jobbig tycker jag. Men det är en viktig historia att berätta. Att vi har fortsatt, liksom, att livet fortsätter. Det blir fan inte enklare. Och att det är så många som har en relation till filmen redan. Tillsammans blev vi ju en kritiker och kassasuccé. Overkliga 849 000 sålda biobiljetter. Är det okej med siffrorna? Är det rätt? Ja. Jag vet och, inte. Och 2 500 000 internationellt. Alltså, vad känner ni att filmen har betytt för svensk film men också för er? Olle, vad säger du? Erik skulle jag säga precis. Olle. Tänkte du säga Erik? Ja, men det är långt nu. För svensk film. Jo, jag, även om jag är inblandad i det, så jag behöver inte sticka under stol med att jag är jättestolt över att vara en del av den filmen. Och jo, jag tycker att jag tror att den har betytt mycket för svensk film. Jag har ju också varit på filmfestivaler och upplevt hyllning. Bara för att jag, alltså hyllning av Lukas och Lars. Och det har ju varit fantastiskt att uppleva det internationellt och förstå så här när det blir stående ovationer. Att ja, men den har nog satt avtryck. Men förutom, och jag tror att den här kommer göra det också. Ja. Förutom att man vill veta hur det har gått för alla er som man har en relation till, så är ju ett större tema om de har övergivit sina ideal eller inte. Och det är nog många som kan väcka tankar, tror jag, hos många. Jessica, vad kände du om det? Ge inte den frågan till mig också. Jessica, jag bollar över den till den här politiska mannen här. Nej, men du sa att din karaktär var sorglig, tyckte du. Ja, men det var ju också verkligen utifrån, tror jag. Alltså, man läser väl in sig själv då. Och på ett väldigt personligt plan. Alltså, hur ska jag svara på det här? Hon är kanske inte fortsatt jättepolitisk nu, och det tror jag har hänt. Det är kanske inte helt ovanligt att man är väldigt övertygad när man är ung. Och sen, som sagt, vad jag upprepar mig själv, men det blir bara inte lättare, utan det blir svårare och svårare. Saker blir inte lika svartvitt. Och det tror jag många kan känna igen sig. Vi ser ju Jonas Karlsson, David Dencik i förhållandevis nya roller. Vad tycker ni att de gav casten? Vi kan säga det nu, för de är inte här. Ja, det är fler nya också. Det är fler i gänget. Klara Kristiansson och Julia Heveus. Fantastiska skådespelare allihopa, så det har bara varit toppen. David kommer in lite som en ny karaktär. Hur rubbade det lilla klanen? Nej, men jag tycker det var roligt. Hon sa spoiler, förlåt Gustav, fortsätt. Ja, det är därför jag försökte rädda upp det. Nej, men det var ju roligt att också, som det är i livet, att jag menar, och Micke till exempel, som har gått bort, han kunde ju inte vara med, och vilket är ju en tragedi på alla möjliga sätt. Men någonstans, och sen så kommer det in nya personer här som vi inte har sett tidigare. Det är ju också en del av livet som jag tror att vi hade liksom, det hjälpte ju oss också, att det är inte bara vi, utan det är också nya komponenter som kommer in. Ja, men det är världens sorgligaste komedi om världens minsta kollektiv. Fruktansvärt fint. Tack så mycket, Tillsammans 99. Tack. Hej då.